Ska vi se här då? Är det? Klart för att det är konstigt. Och nu låter... Nu låter... Säg något. Säg något. Är det? Hej. Jag har dig. Har du med bra? Du låter fortfarande väldigt långsam och drogad. What the fuck? Hej, yo! Du låter inte lika långsam nu. Det sparkar lite grann fortfarande, men du låter inte lika långsam i alla fall. What the fuck? Okej, lite långsam nu. Så kul att se dig i VR. Saker. Okej, du trycker upp på. På cash. Vart är det bara lampor? Oh. Okej, så om du kollar upp på menyerna så ska det finnas typ en casual-knapp. Okej. Okej, då kör vi. Ja, just det där, ja. Oj, ja. Oh, shit. Oh, my. Vänta, vänta. Va? Är det min tur? Ja, det är inte. Vänta. Vad händer? Varför? Jag lägger mig. Hej! Va? Hallå, ändra det där. Det är fuskig. Va? Jag tar min säng här. Ja, det är så här för nära bordet. Är du rädd? Är du rädd? Va? Va? Jaha. Okej. Någonting säger mig att du lägger... Jag kan inte ta bollen. Okej. Bollen, jag kunde inte ta upp. Okej. Ja. Kör då. Wop! Ja. God. Okej, det är bra. Ja. 1-5. Nej, fan. Oh, den. Fan. Okej, det är inte. Kan man skruva? Går det att skruva? Ja, man kan skruva den. För mig så säger du typ saker typ 3 sekunder efter det händer. Det var ju min boll. Ja. Åh. Jaha. Det är inte du. Åh. Jag tror att det är på här uppe. Ja, det är jag. Det var inte det. Ja, det var roligt. Ja, det gör jag igen. Skruva då! Okej. Oh! Ta det med. Åh, den där jäveln. Fuck you! Ja, det är jag. Jag träffar inte alls. Ah, det var inte bra. Det var rakt där. Ja. Kolla, jag kör alltid med rött ska vara på den här sidan, så det är helt fel. Det är det. Ja, jag tror man kanske kan ändra det. Det är osäkert. Fan, det här var sängen. Oh, ja, jag känner det inte.
fan. Oh, den hade inte vågat gå efter, för då hade jag slagit i bildskärmarna för datorn. Vadå? Vilket kan, vilket då? Vad då? Alltså, det är jävligt. Kör då. Okej. Men laggar du någonting när du kör, eller? Jag sa okej. Nej, men jag kör. Jag försöker få. Vad är det? Jag tar i för. Jag tar i för hårt. Oj, jävlar. Vad fan, du kan köra när jag är beredd. Va? Domaren. Vänta, nu börjar du komma lite för nära mig. Nej, inte den. Inte den. Oh. Oj, nu ligger du på bordet också. Oh my god, så är jag. Så ska det se ut, Jakob. Nu är det nästan som att den flög upp till Mars. Din röst hade blivit bättre nu. Åh, jävlar! Vad är det som hände? Jag höll på att dö, Jocke. Jag höll på att ramna. Jag skulle luta mig mot pingisbordet och hämta bollen. Mitt hjärta har hållit på att hoppa ur led. En sekund, Jocke. Jag kommer snart. Ja. Jag kan inte höra dig. Du är mycket mutad på något sätt. Du behöver inte doppa huvudet rakt ner i porten. Kan du höra mig då?